Okej, hej Malin Ewerlöf, träningsexpert och löpningsexpert. Vilka är dina tre bästa tips inför tjejmilen imorgon? Ja, nu är ju träningen gjord så där kan man inte göra så mycket mer. Utan nu gäller ju bara att få fram det man har. Och egentligen så handlar det mycket om att hitta rätt tempo för vad man är tränad för. Så att man inte dras med för högt tempo. Sen kan det ibland vara lite trångt på tjejmilen, så det kanske inte är sån risk i början för alla som står längre bak att det går för fort. Men står man i en hyfsad startgrupp, då är risken alltid att man går ut för fort. Så att håll dig till din plan, hur bra tränad du är, och så springer du efter din förmåga. Då blir loppet mycket roligare och så gör du ett bättre resultat. Ja, sen är det ju, nu handlar det ju om i kväll och sådär, bara att äta och dricka bra. Inga konstigheter, man behöver inte kolhydratladda eller göra någon speciell uppladdning, utan bara äta normalt och dricka normalt. Och sen gå och lägga sig och sova ordentligt och kanske kolla över sina fötter lite, fila lite på förhårdnader och kolla så man inte har några skavsår eller någonting. Och var lite schysst mot kroppen. Kanske få lite massage om man har någon snäll person i sin närhet. Ta hand om sig själv lite helt enkelt. Och sen när väl loppet är där, då är det egentligen bara att försöka njuta av kul också. För ju mer man kan dra in atmosfären och hela den där härliga stämningen som är runt banan, desto bättre går det oftast också. Så att njuta av loppet och miljön runt, så kommer det gå alldeles utmärkt. Mm. Vad är ditt bästa tips nu inför vintern och hösten att hålla igång löpningen när det är mörkt och kallt och blött? Ja, det blir lite skillnad när den perioden kommer. Men mycket handlar om att innan den kommer att försöka få in det här med löpning och träning som en vardagsrutin. Att man har x antal gånger per vecka som man har satt att man ska springa, oavsett om det regnar eller snöar eller vad det är. Utan om man, det är 2, 3 eller 4 gånger i veckan, det är helt upp till hur mycket man är van att träna. Men ju mer man har fått in det här som en vardagsgrej och ett behov innan mörkret och vintern kommer, desto lättare kommer det vara att hålla i. Sen har man väl vågat sig ut och prova i lite otäckt väder, så upptäcker man att det inte är så farligt. Löpning är rätt skönt när det är dåligt väder också, för det är så skönt att komma hem sen. Mm. Ska du själv springa tjejmilen imorgon? Det ska jag inte göra tyvärr. Jag har haft lite skadeproblem och är enligt mig själv inte i tillräckligt bra löpform än. Så att jag överlåter det till de andra 33 000 eller vad det var. Det låter bra. Tack så mycket, Malin. Tackar.